De tre poliserna i patrullen var på väg ut genom den här portalen när de såg Erik på gatan med leksaken som de uppfattade som ett riktigt vapen. Så här lät radiokommunikationen. Åklagaren menar att dödsskjutningen var resultatet av flera felaktiga beslut. Insatschefen är åtalad för tjänstefel bland annat för att han borde ha vidtagit större säkerhetsåtgärder när patrullen försökte få kontakt med den person som först sett och anmält Erik. På vägen dit hade de fått information att det tidigare varit ett ärende i samma område med en man som bedömts som farlig. Det krävs ju naturligtvis någon omständighet som kopplar ihop händelserna för att man ska agera utifrån risken för att det är samma person. Men i det här fallet fanns ingen sån omständighet. Försvararna för de poliser som sköt menar att de hela tiden agerade i nödvärn. Idag försökte de dessutom slå hål på åklagarens resonemang utifrån att det inte är bevisat i vilken ordning skotten träffade Erik och att det därmed inte går att säga hur hans kropp rörde sig under förloppet. Det innebär att åklagaren även med sitt eget synsätt godkänner 23 kulor av 25 avlossade i ett förlopp som ni har att utgå ifrån kan vara 3 sekunder långt. Smaka på rimligheten i det resonemanget. Åklagaren menar att de två poliser som sköt Erik i ryggen brustit i att göra verkanskontroll, alltså att efter varje skott stanna upp och se om hotet var kvar. Enligt försvararna vore det omöjligt. Under den situation där min huvudman avlossar ett fåtal skott så registrerar inte han att någonting händer hos Erik Torell som gör att han så att säga kan avskriva Erik Torell som hot. Men min huvudman har inte med berått mod stått och skjutit någon i ryggen, så mycket är helt klart. Erik Torells mamma var tagen efter första rättegångsdagen. Det var väldigt svårt att ta till sig allting om... Just, det handlade ju i stort sett om själva skjutningen och alla detaljer och sånt. Så det var mycket tuffare än vad jag trodde. Vi får se hur det går resterande dagar.